2027. Vi mår bättre än någonsin. Alla vet sin plats och ingen behöver sträva efter ouppnåeliga drömmar. Det känns tryggt. Det känns rätt. Utanför rasar krigen, katastroferna. Men vi lever i den tryggaste av världar. För vi vet, vi har lärt oss att trygghet är viktigare än frihet. Att somliga är mer lämpade för att leda, andra för att utföra. Att ledaren aldrig har fel och alltid vill dig väl. Att den som inte är med oss är emot oss. Och att den som straffas alltid förtjänar det. Därför har vi lyckats där andra har misslyckats. Ni har tur som släpps in. Och kanske, om ni sköter er, kommer ni också att få stanna. Grattis och välkomna! Välkomna! Samhällsinformation. Vi drar inte varandra på offentlig plats. Tänk inte fel, tänk rätt. Har din arbetskamrat sagt någonting olämpligt? Kontakta polisen. Uppför sig din granne underligt? Kontakta polisen. Kontaktas du av okänd man, kvinna eller organisation? Kontakta alltid polisen. Samhället räknar med din samarbetsvilja för din egen skull. Precis hela ditt liv. Ge mig den här flickan. Så får du överleva. Ut. Landets gränser är nu stängda. Samtliga är misstänkta. Till den skyldige i livet. Så, ut på min kontor. Alla nyanlända i grupp 2, den här vägen. Alla nyanlända grupp 2, kom hit upp. Vi fortsätter den här vägen. Hon passar inte hos oss. Om det är så, om det är dåligt, så kommer det visa sig snart. Varför ska de gå här? Ja, jag förstår. Det känns så skönt. Det känns som en, som jag har haft en sten i magen som ni har släppt. Det känns jätteskönt för jag. Och väl synliga. Då väljer jag följ guiden till ministeriet. Kom här, ska vi till ministeriet.